Balkren luttlarum, det är kanske det mest okända balkren och här som prefarion. Gustav betal till hur man angår hörsnack om det? Nej, vi där spalt det sälja nek. Det vi där bara träna och jamma så. Jag tror nu vi satt i Rona Tromsberg, eller skulle vi preferier så att där. Visst jag kört så att där så får vi där tövla. Så får vi det. Så meldde han någon till Chris här. Så att där så gent vi där träna sen jag var det. Men titta vi till en att för det. Jo, vi tar till så igen maj fjör. Så det tränar allt en samman för att vi inte kommer till några allmänna framförsel för nu i preferier. Så det är så helt avgörande största erbjudningen här till. Ja, kan säga att det är premiära. Du jävla extra att börja vi preferion. Ja, det kan virka som det störst lopp där börjar vi. Men så vi tar omgått att vänta för en utfordring, så det är en erbjörn som vi tackar. Så man får helt avgörs att söka luttlarum i framtiden? Ja, det har råknat vi. Det är så här säkert. Jag huxar omedelbart som luttlarum. Det var här uppe. Det är ganska att jag vet jävla luttlarum i Erva. Jag vet inte. Luttlarum, sangaren har en tunga backafrisyr. Det är en läxan ut. Tatt räker, hade han inte här under. Jag vet inte om det var för jag svingade så inte det. Och så var han en sån bom mot kyrsta som, nej. Och han som spelade keyboard, han är ju utvuxen här, inte klippter. Han sakade det som, vad gör jag här? Trommeslån här är t-shirts.